Välkomna till denna film från folkaktionen Ny rovdjurspolitik. På 1980-talet var vargen tillbaka i Sverige efter att ha varit utrotad. Detta inramades av en klar politisk viljeinriktning där besluten fattades. 1965 fridlystes vargen i Sverige. 1979 anslöt sig Sverige till Bernkonventionen utan att reservera sig beträffande varg. 1987 ändrades paragraf 15 i jaktlagstiftningen om rätt att skjuta varg som inkommer på gård eller trädgård. Nödvärnsrätten avskaffades. 1994 avskaffades förbudet att implantera varg. 2001 skärptes straffen för jaktbrott. 2001 togs även riksdagsbeslut om minst 200 vargar i Sverige. Bakom denna utveckling kan spåras en skicklig, intensiv och effektiv lobbyverksamhet. Som en röd tråd genom denna verksamhet går en människosyn som dåligt tål dagens ljus. En indikation på kraften i lobbyarbetet ger Projekt Varg 1976 från Svenska Naturskyddsföreningen. Där sägs bland annat: åtgärder för vargens bevarande skulle satts in långt tidigare. Något måste snarast göras för att uppfylla vad regering och riksdag i olika sammanhang fastslagit. Ett studium av möjligheter och metoder för återskapandet av en svensk vargstam och åtgärder för att åstadkomma detta är nödvändiga. En svensk vargstam skulle med säkerhet vara av värde för rekreation och turism. Projekt Varg ingick i ett internationellt sammanhang. Så här skriver Nils Norlén i sin bok Vargmannens testamente. Bakom återinförandet av vargen står ett internationellt nätverk med stora resurser, både ekonomiskt och personellt. Den 31 oktober 1967 hölls en stor naturvårdskonferens i Oslo där temat var de stora rovdjurens framtid i Norden. Under 1973 bildades en grupp i Stockholm som hette The Wolf Specialist Group. Gruppen bestod av biologer, zoologer med flera knutna till universitet och naturförvaltningar. Vilken människosyn präglade dessa aktörer? Så här uttalade sig vargspecialistgruppen vid mötet i Stockholm. Vargen har liksom allt annat levande rätt att existera i fritt tillstånd. Detta är en rätt, helt oberoende av mänskliga värderingar. Alltså, mänskliga åsikter är ovidkommande. Här gäller något som är överordnat människors intressen. Oavsett vilka effekter vargens närvaro får, oavsett vilken skada den förorsakar, oavsett vad människor anser. Vargen måste få finnas i vilt tillstånd. Men dessa experter på varg är ju inte objektiva och opartiska. Vad de i sina uttalanden själva för fram är ju i högsta grad mänskliga värderingar. Dessutom inhumana värderingar som till sina konsekvenser blir extrema. För det handlar ju inte bara om enstaka vargar. Nästa led i vargexperternas resonemang är att Sverige måste ha vad man kallar en livskraftig vargstam. Hur många vargar krävs för att stammen ska betraktas som livskraftig? I rovdjursutredningen 1999 talade experterna om 200 vargar, men bara som ett etappmål. Nästa mål var 800 vargar, men det var fortfarande bara ett etappmål. Slutmålet var inte mindre än 1500 vargar i Sverige. Till bilden hör att vargar förökar sig snabbt, är rovdjur och behöver föda för att leva. I jakten på föda kan bli allt mer oskygga och därmed farliga, även för människor. Beträffande hundar har sedan länge funnits stränga förhållningsregler att inte låta dessa springa fritt i naturen under våren och sommaren. Vargar ska däremot få finnas lösa, även nära människoboningar. Hundar måste också vaccineras för att föras ut eller in i Sverige. Beträffande vargar finns en motsatt strävan. Där blir det inte fråga om kontroll av sjukdomar och risk för smittspridning. Tre år efter Stockholmsmötet 1973 kom Naturskyddsföreningens projekt Varg med sina planer på implantering av vargar i Sverige.
Enligt Nils Norlén spelade också stora skogsbolagen roll i lobbyverksamheten för återinförandet av varg. De hade ett intresse av att få ned antalet älgar eftersom dessa till stor del livnärde sig på ungtallar. Bakom satsningen på varg stod även jägarnas riksorganisationer, vilket kan synas anmärkningsvärt. Till saken hör dock att cirka 45 miljoner kronor för det allmänna uppdraget kanaliseras in i dessa, framförallt i Svenska Jägarförbundet. Sådant kan ju skapa lyhördhet för signaler uppifrån. Betecknande är också hur personer som först ägnat sig åt lobbyverksamhet sedan lyfts in i maktpositioner och blir beslutsfattare. Ett exempel på den saken är Anders Bjärvall. Han var först aktiv inom Svenska Naturskyddsföreningen vid tiden för projekt Varg. Sedan blev han tjänsteman på Naturvårdsverket, den myndighet som ska administrera vargpopulationen i Sverige. Som pensionär är Bjärvall för övrigt medlem i den extrema Svenska Rovdjursföreningen. I doktorsavhandlingen I vargens spår av Serena Zink beskrivs hur Naturvårdsverket fungerar som en överordnad myndighet i förhållande till länsstyrelserna i rovdjurspolitiken. Tjänstemännen från verket bestämmer, det på länsstyrelserna verkställer. Dessa tjänstemän är till stor del biologer och sakkunniga. De sitter inte där på några demokratiska mandat eller meriter av att kunna kommunicera med medborgarna. Deras politiska värderingar är oredovisade, men de har ett handlingsutrymme. De sitter på makt över andra människors liv. Ett exempel på sådan maktutövning är miljövårdsdirektören i Dalarnas län, Stig-Åke Svensson, som kring nyår 2008-2009 inte tillstyrkte skyddsjakt på varg inom länet, trots att antalet vargar ökat kraftigt och att vargar vid flera tillfällen visat sig inne i samhällen. Det saknas dokumenterade skador. Skadorna var inte tillräckliga. Vargen i området kan inte sägas vara mer benägen än andra vargar att angripa hundar eller tamdjur. Så kan motiveringarna lyda när man säger nej till skyddsjakt. Men att inte fler hundar skadas har ju samband med att man inte längre vågar låta sällskapshundar gå fria i skogen eller inte vågar jaga med löshund på grund av risken för vargangrepp. President Eisenhower varnade på sin tid för framväxten av ett militärindustriellt komplex i USA. Grupper med stort inflytande och med egenintressen som skiljer sig från befolkningens. På motsvarande sätt kan här skönjas framväxten av ett vargpolitiskt komplex, en allians av rovdjursromantiker och opinionsbildare, forskare och byråkrater. Klart är att det nu blivit allt fler som får sin utkomst genom förekomsten av varg. Här finns det som arbetar ute i terrängen, det som bedövningsskjuter vargar för att märka dem, det som far omkring för att spåra varg, det som jagar misstänkta tjuvskyttar. Här finns en kader av skrivbordsarbetande, dels administratörer, dels propagandister, roller som ofta går in i varandra. Här har vi anställda på departement, Naturvårdsverket, länsstyrelser, universitetsinstitutioner, Grimsö forskningsstation och Skandulf, Viltskadecenter, Rovdjurscentret är fem stora. Det blir fråga om en hel rad av olika yrkestitlar. Rovdjursförvaltare, handläggare, besiktningsman, vargspårare, fältpersonal, inventeringspersonal, jakthandläggare, nationell koordinator, miljövårdsdirektör med flera. Webbsidan De fem stora förtjänar ett särskilt omnämnande. Inte bara är den otroligt välgjord och påkostad, verkar ha tillgång till mycket stora ekonomiska resurser. Sidan är framförallt intressant på grund av sitt budskap. När man talar om de fyra stora rovdjuren i Sverige, då är det ju fråga om björn, varg, lo och järv. Talar man istället om de fem stora, borde det normalt sett vara fråga om även kungsörnen. Men det är inte vad Rovdjurscentret med sin webbsida åsyftar. Nej, med det femte rovdjuret avses människan. Vi är bara ett djur bland andra. Men sämre. Om människan